Vem har vi framför oss? Emily Backman. Vad ska du sjunga för något idag då? Price Tag av Jessie J. Mm. Varsågod. Tack. We need to take it back in time. When music made us all unite. When it wasn't low blows and videos. Am I the only one getting tired? Why is everyone so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and you heel so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we're paying with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Problemet med att sjunga Jessie J är att man blir jämfört med en av världens bästa sångerskor. Ja. Det gör det lite lättare för oss i juryn. För då kan vi sätta dig i relation till riktigt, riktigt bra röster. Okay. Och grejen är så här, du är söt. Och du sjunger helt okej. Okay. Men jag får ingen catching på dig alls. Nej, för vad sticker ut? Nej. Vad är det som gör dig annorlunda? Du är en söt tjej som sjunger fint. Du får nog tyvärr säga nej. Ja, tack så mycket. Tack så bra, hej. Hej.